Ja, god eftermiddag kära blogg. Då var jag tillbaka här igen. Det var Jimmy här på Knivbloggen Knife and Life. Som egentligen skulle köra en unboxing. Både på denna kniv som ligger framför er och på min nya SE Honglass. Men så vart inte fallet den här gången. Så jag tänkte att jag kör en video istället. Videon jag skickade ut här i förmiddags tyckte jag var så jäkla dålig. Jag fattar inte vad jag tänkte på mig när jag kör svarta knivar mot svart skrivbordsyta. Så det var lite klantigt, så nu har jag fixat lite bättre ljus. Så ska ni få kika på Honglassen en gång till här i slutet på filmen. Med lite bättre ljusförutsättningar. Men nu till nummer två av knivtrader som skedde här förra veckan. Och nu har den kommit. Jag bytte till mig denna kniv med Anton på Outdoor Sweden. Finns också på Blogspot för er som vill kika in. Och kniven ni ser är en Victorino. Och det här är modell Farmer heter den här rackaren. En jävulst snygg kniv enligt min mening faktiskt. Ska vi få någon fokus? Kanon. Riktigt, riktigt snygg kniv. Den här heter då Alloy Silver. Det finns ju olika färger den här. Men jag tycker den här silverfärgen är faktiskt den som är absolut snyggast av dem. Jag har länge sneglat på Kadetten. Den är mindre variant av den här kniven. Saknar primärt en sak som jag faktiskt jättegärna ville ha. Så att därav den här traden. På baksidan så ser vi här en liten yta som är sparad för att du ska kunna gravera in någonting fint. Ditt namn, eller om du ger bort en sån här till någon, så är det ju perfekt. Den här heter i alla fall Victorino Farmer, och verktygen som den har är ett par klassiska verktyg. Vi kan börja här borta. Då har vi en klassisk Victorino-öppnare som är sjukt bra. Och så jakta datorn. Ja, lägg den ner där nu. Ja, lägg den ner och så tar det lugnt. Duktig kille. Konservöppnare. Victorinos egna. Jävligt bra kan jag tala om. För de som undrar. Jag har öppnat många konservburkar med den här rackaren genom åren. Med en sån här rackare ska jag säga. Och här uppe. Är en 3 mm mejsel. Liten plan. Och så konservöppnaren. Så det har den. Och nummer två, verktygen. Stor mejsel, 6 mm. Kapsylöppnare. Här i botten såklart. Och sen även en kabelskalare innerst. Vi ska se om vi kan få några bra bilder på det också. Där har ni fokus. Så det har den också. Två mejslar. Sen kan vi gå till dess knivblad. Har vi där. Så jag kan få någon fokus. Där ser ni mig och mitt flintskalliga huvud. Kom igen nu, fokus. Där har vi Victorino Swiss Made Stainless Steel. Ett riktigt jäkla tjusigt klassiskt penblade. Modell grövre, den är lite tjockare än de flesta andra Victorinos som ni ser här på stålet. Så det är ganska, det är en rejäl bit kniv faktiskt. Sylvass naturligtvis, äkta Victorinos style. Den är rakbladsvass den här rackaren. Så riktigt fin, riktigt fint knivblad också. Så där kan vi få någon fokus. Nu ska vi se. Jag ville bara. Ni ser, det är så blankt det här. Det är spegelblankt som ni ser. Riktigt tjusigt. Man ser verkligen allting här i, såklart. Stort knivblad. Ska vi fälla ihop den. Inget av de här bladen är heller låsbart, vill jag poängtera.
Och nu till det som är fantastiskt med den här. Ni har sett mig använda säkert min såg på min Soldier's Knife från Victor Nouveau. Och här har vi också samma fantastiska såg. Bara en uns kortare. Jag har ju faktiskt Soldier här. Vi kan ta fram sågen och kolla. Där har vi de två. Som ni ser. En uns kortare är den. Men den här har jag kapat mycket med. Och även sågen som jag hade på min tidigare Locksmith. Som jag också bytte faktiskt med Anton. Från Outdoor Sweden. De här sågarna är vansinnigt bra faktiskt. Alla som har Victor Nose och inte testat sågtänderna, så jag säger bara gör det. Ni ser hur de ser ut alltså. De här kapar nalta. Måste jag säga. Så sågblad följde också med Farmern. Mycket trevligt. Sista verktyget. En fantastiskt härlig syl. Reamer. Finns många namn på den här. Och den här sitter på bra ställe för en gångs skull. Kan se, kan jag få fokus? Kom igen nu då. Tack. Jag har makrofokus igång. Det tar lite tid. Den här är rakbladsvass. Den här kniväggen som ni ser här. Det här är ett verktyg som helt enkelt är till för att använda för att göra hål i skinn. Till exempel om du syr. Den är fantastisk att ha om du gör fällor utomhus till exempel. Alternativt om du behöver bearbeta trä. Borra i trä till exempel. Då är den här kanon. Och den här sitter på ett bra ställe också. Här har ni den längst upp. Som ni ser. Så här går det faktiskt att använda den ganska hyfsat ergonomiskt. Till skillnad från sylen som sitter på min Soldier's Knife. Jag tar fram den här också, ska ni få se. Den sitter ju längst bak, så man måste som hålla så här med fingrarna. Det är absolut inte optimalt. Och den är också inte alls... Den har lite längre skärägg också, den här nya. Som ni kanske ser ganska tydligt där. Ja. Så det är mycket som är bra med Farmerns syl faktiskt. Så det var det den hade, den här rackaren. Trevlig kniv. Jag har själv satt på en egengjord liten lanyard. Fick även med en också av Anton här. En gul spräcklig. Vart fasen jag har den någonstans. Ja, den ligger någon annanstans där ute. Men där hade vi den. Victor Nouveau Farmer. Jävligt trevlig fällkniv. Otroligt vacker. Gentleman EDC, absolut. Men tillräckligt stora blad ändå för att klara av ganska mycket saker. Här ser vi baksidan. Inga blad alls på baksidan, vilket gör den väldigt smäcker och fin tycker jag. Och den här mycket vackra Victor Norskölden, om jag kan få fokus. Där ja. Alltihopa är väldigt välgjort med den här. Allting jämnt, tight, avmjukat. Klassisk Victor Nouveau kvalitet. Ja, det var det. Nu ska vi ta och fixa till här. K-Ball. Jajamensan, nu ska vi köra en liten jämförelse med lite bättre ljus och bättre bild än förra gången. Och nu ska vi ta och lyfta upp kameran här också. Här har vi knivarna. K-Bar Heavy Bowie. Som ni ser, det är ingen tiny pjäs det här. Fantastisk huggare. Jävligt bra huggare. Och så ser vi S.E. Honglas. Serious piece of steel. Kan vi få fokus här på de rätta sakerna? Ja. Som ni ser vi i alla fall, som tur är. Jag tror
kanske är slut på knivblad. Den var riktigt vass också när jag fick dem från tängan, måste jag säga. Så där har vi dem bredvid varandra. S.E. Honglas Fabulous Blade. Ska vi titta på det här kiset igen med lite bättre bild. Där har vi det. Sjukt bra kvalitet på slidsystemet, måste jag säga. Vansinnigt bra kvalitet. Ska vi se. Nu har jag bara på medelhårt läge, men nu hör ju han klickar in allt tungt alltså. Så där. Sjukt fint sheath också till den här rackar bajaren. Ja. Så där. Då har ni fått se den igen. S.E. Honglas. Ihop med K-Bar Heavy Bowie. Får faktiskt kniven att blekna lite grann. Nu ska vi se. Sådär. Jajamensan. Ja, det var allt jag hade att bjuda på. Nu ska jag plocka bort knivarna som inte vi tar hit. Här har vi alltså Victorino Farmer. Mycket trevlig kniv som var en trade med Anton på Outdoor Sweden. Som ni finner på Blogspot. Och även min Honglas igen med lite bättre kvalitet förhoppningsvis. Jag får tacka så hemskt mycket kära läsare för att ni tittade även denna gång. Ta hand om er och varandra. Och som alltid och som vanligt, stay sharp.